Det ser ut lite som ett läppbalsam. Oj, nej men gud. Men gud, vänta va? Vänta va? Det är dags för en sminkvideo. Men inte vilken sminkvideo som helst. Utan jag ska alltså testa de mest hypade produkterna på marknaden. Enligt TikTok. Allting går alltid enligt TikTok. Så jag har köpt hem en massa grejer. Och det här är typ... Alltså det här är typ en helig stund för mig. Varje gång jag ska testa nya produkter. Och nu ska jag testa nya produkter på video. Jag har aldrig gjort det innan. Alltså hallå, min kanal har liksom hetat Vilmas Beauty. Allting har handlat om beauty sedan början. Och jag har aldrig gjort det här. Det är rätt sjukt. Men i alla fall, jag är så taggad. Och det ska bli så kul att se om det verkligen är så bra som alla säger. Jag har försökt hitta produkter som nästan gör en hel sminkning plus en hårprodukt, eller hår, ett hårverktyg säger man. Jag är så redo, ni vet att när den här är på, då är det beauty game on. Den första lilla produkten är såklart en liten primer. Och den här har jag ju hört talas om i ganska länge faktiskt, från Smashbox. Den ska fylla i porerna och göra en så smooth finish som det bara går. Jag kommer ju länka alla produkter också i beskrivningen som alltid, ifall ni blir sugna på någon här i slutet av videon. Men primer brukar jag alltid lägga på med fingrarna, så vi öppnar upp. Oj, kan den vara så här vattnig? Skakar den? Nej, det var nog bara... Oj. Ja, det blev lite konstigt. Det står inte att man behöver skaka den, men jag antar väl det. Ja, vi gör så här. Vi blandar ihop. Lägger på. Det ska även jämna ut linjer. Vilket låter väldigt bra. Det kom ut någon lite så här oljeliknande grej. Även nu när jag har skakat och testat igen så är det lite geléaktigt, men sen någon vätska som bara rinner av. Vilket gör att det känns väldigt blött nu på hela ansiktet, så att jag tror faktiskt att jag ska låta det här torka in lite innan jag börjar med nästa produkt. Det står att den ska vara lightweight och oil free, vilket jag gillar. Men just nu så känns den extra oljig. Men det kan vara jag som missat skakaren lite. Sen innehåller den olika vitaminer som A och E. Nu har primern torkat in och jag ska erkänna och säga att det känns väldigt smooth. Jag kan ha lite svårt för den här silikonkänslan ofta som finns i primers. Men jag tyckte ändå att den här funkar bra, speciellt när den hade torkat in. Men nu ska vi gå över till en produkt som jag inte riktigt trodde att jag skulle beställa eller... jag någonsin skulle kanske behöva i mitt liv. Vi får väl se nu. Men det är NARS Instant Line and Pore Perfector. Och den här är ju egentligen lite liknande beskrivning som den här primern. Men det står att man ska använda den här efter sin primer. Och varför jag verkligen vill testa den här är för att det har gått lite locko med att folk... Åh, vad liten den var. Gud, tror jag större. Att folk säger att det här ska vara som... smink botox. Och den här produkten ska göra likadan, så att det ska fylla i porer så som primern och även små linjer. Så man kan använda det under ögat, vid näsan, kanske man brukar få lite här vid munnen. Alltså jag har ingen aning, men vi testar den här. Det ser ut lite som ett läppbalsam. Oj, nej men gud. Men gud, vänta va? Vänta va? Okej, ni ser mina typ hårcheckar. Vad ser ni? Se där. Ser ni? Alltså jag vet inte om ni ser, men... what the fuck? Det blir verkligen som att den täcker porerna och mattar ner huden. Okej, vänta. Men gud! Jag visste inte vad jag skulle förvänta mig av den här. Men vänta, va? Okej, alltså jag antog att det skulle funka, men jag trodde inte att man skulle se det, utan mer sminket har varit på och kanske inte kommer fram lika mycket linjer. Men
Ser ni det här? Alltså det här är ju helt stört. Min hud blir som, det är som att jag använder en så här effekt på något redigeringsprogram. Alltså jag hoppas verkligen att ni ser. Jag har faktiskt aldrig testat en sån här produkt innan. Jag gillar att jag bara, man kan ta lite under ögonen. Sluta med att jag tagit i hela mitt ansikte typ. Så jag är riktigt imponerad över den här. För att mitt ansikte blev så smooth. Alltså det är helt sjukt faktiskt. Alltså botox vet jag inte så mycket om. Men däremot vet jag att det här är ju liksom Photoshop i en liten sminkprodukt. Vi ska se hur det ser ut med lite bas över det här. För nu ska vi använda en foundation som har pratats otroligt mycket om. Eller det här märket i sig pratas ju väldigt mycket om. För att det ska vara så bra och det är så billigt. The Ordinary. Men det är inte hudvården jag ska testa utan deras foundation. Och jag visste faktiskt inte riktigt heller att de hade smink. Faktiskt. Utan jag har bara hört hur mycket som helst om hudvården. Men den här foundationen ska också tydligen vara galen. Jag har ju beställt det här online så att jag hoppas att jag har tagit rätt färg. Och jag har 1,2Y Light Yellow Undertone. Det brukar jag gå efter så att jag hoppas att det går. Okej. Vi tar favoriten, Ergonomic Base. Det här ska då vara en foundation med hög täckning. Och det hoppas jag väl det är då. Den känns ändå väldigt rinnig. De brukar vara lite tjockare i konsistensen när det är hög täckning. Jag vet inte om ni ser, men det lägger sig lite konstigt på huden. Eller det känns som det inte riktigt sjunker in. Ja, nu när det har lagt sig lite tycker jag ändå att det ser bättre ut. Men det är någonting med hur det ligger på huden just nu som jag inte tycker är jättefint. Men overall känns den liksom helt okej. Okay. Inget jättespeciellt. Hyfsat bra täckning. Jag ska även gå runt med det här sminket hela dagen så att jag i slutet kan ge en liten snabb review på hur allt ser ut på ansiktet och hur det sitter och sådär. Hittills känns den helt okej. Okay. Men det här, mina vänner, är någonting som jag har varit väldigt intresserad av att testa. Det är nämligen Kicks egna, lite mer dyrare märke skulle jag ändå säga. För deras andra sminkprodukter, om de nu finns kvar, det var ju väldigt billigt. Men det här är ändå så här, alltså lite högre priser än vad vi har varit vana med att deras egna märke är. Det här dock heter inte bara Kicks utan Beauty Act by Kicks. Fina förpackningar ändå. Det här ska då vara en concealer med medium coverage. Det här blir också intressant om jag har valt rätt färg. Det såg väldigt ljus ut. Okej, men vi testar här under ögonen. Jag blandar ut concealern med Precision Base. Under ögat så kändes det faktiskt väldigt bra. Det är ju en sån grej som man är sjukt kräsen med. Men ja, verkligen. Så här, ingen överdriven täckning. Men jag brukar inte gilla att ha för mycket just under ögat eftersom det är så tunn hud. Men som ni ser, det är inga fula linjer. Den blandat ut väldigt jämnt. Superbra känsla hittills faktiskt. Jag kör på andra ögat också såklart. Och sen även runt näsan.
Concealern sitter på, det känns mycket, mycket bra. Men jag gillar att vara snabb med pudret under ögonen. Och här tog jag också faktiskt en produkt från Beauty Act by Kix. Och det är deras Loose Setting Powder. Och det här ska vara transparent. Nej men gud! Kolla här. Det ser typ använt ut. Eller så har det hänt något i paketet bara. Den känslan är ju aldrig rolig. Men ja, det kan man säkert egentligen skicka och fråga om. Men jag la pudret i locket och jag kommer även lägga på pudret med Lil Buff. Det blir alltid bra med den här borsten. Så det här pudret har väldigt goda förutsättningar. Mitt favoritlöspuder är ju faktiskt från Lumene, eller Lumene. Och det var lite samma känsla faktiskt. Superbra. Men vi tar lite resterande i locket här. Tar Angled Powder Brush och bara sveper över ansiktet lite lätt. Nästa produkt är också Beauty Act. Det var den här förpackningen som jag blev väldigt besviken på. Och det är deras bronzer. Men jag vet inte om ni ser. Men det här. Väldigt B. Vilket är väldigt synd. För att hittills har det varit super super bra upplevelse. Men vi har en bronzer med lite skimmer. Och det älskar jag. Vi testar lite så här. Först för att se hur den ser ut. Oj jävlar, vad skimrig. Det var nästan lite highlighter feeling på den. Vi tar favoriten, Face Definer. Oh. Jävlar, det var glowigt som bara den. Gillar ju glow, men lite för mycket glow ändå för en bronzer. Jag trodde att nyansen skulle bli för ljus på mig, men nu när jag lägger på så här så ser den ju superfin ut. I spegeln ser det i alla fall väldigt, väldigt fint ut, så jag hoppas jag gör det på kameran också. Nej, men vet ni vad? Alltså, den här videon blir så jäkla lång för att jag hade 25 väldigt mycket grejer att testa. Så jag tänker så här, vi gör en del 1 och del 2, eller ni får jättegärna skriva om ni vill ha en del 2 ens. Jag tyckte i alla fall att det var skitkul, så att skriv där nere om ni vill se en del 2 och då också resten på den här sminkningen som ni kanske ser i slutet.